42-24 i linjerna i figuren har skärningspunkterna 0 och 0. Så har vi 0 och 0. 1 och 4. Här 1 och 4. Och sen den sista blir det 4 och 2. Okej, ställ upp det system av olikheter som beskriver det vita slutna området. Ska vi titta först med ekonsystem, det tänkte jag göra. Så y är lika med kx plus m hela tiden. Och k är lika med y sub 2 minus y sub 1. Dividera med x sub 2 minus x sub 1. Okej. Så om vi tittar på, om jag kallar den här för L sub 1 då. Så om vi tar på L sub 1 så har vi K som är 4, nej 2 minus 0 och sen 4 minus 0. Så har vi en halv. Och sen M blir 0 då, därför att det är där, hittar vi där. Så här har vi L1 nu då. L1 är lika med Y är lika med en halv X. Okej, okay. Vi kallar den här för L3. Jag gör den här först. L2. Okay. Så L2 först. L sub 2. Så här är K. Som är 4 minus 0, dividerar med 1 minus 0, så har vi 4. M är fortfarande 0, så har vi y är lika med 4x. Och det sista, L3, så har vi k är lika med, vi har två punkter, så har vi 4 minus 2, dividerat med 1 minus 4. Alltså 4 minus 2 dividerat med 1 minus 4. Så har jag 2, negativ 3. Så mitt k är negativ 2 tredjedelar. M måste vi lösa. Så har vi kan använda 1 och 4 där. Vi kan använda den här punkten. Så har vi y som är 4 är lika med 1. K är 2. Negativ 2 tredjedelar och x är 1. Här är med m. Så har vi, om vi adderar båda led med 2 tredjedelar. Där med 2 tredjedelar. Så har vi 4. Adderar med 2 tredjedelar. Är lika med m. Det här blir 0. Så om vi förlänger den här med 3. Så har vi 12 plus 2. Alltså 12. Dividerat med 3. Lika med m. Eller 14 tredjedelar m. Så L3 ska vara y är lika med negativ 2 tredjedelar x. Addera med 12 tredjedelar. Så vårt system nu är det. Y är lika med L1 ovanpå, så det måste vara större, eller lika med en halv x, positiv. Och L2, vi pratar om nere, så det ska vara mindre, eller lika med 4x. Och L3, det ska vara mindre också, det är under, negativ 2 tredjedelar x. Subtra med. Nej, adderar med. Varför blir subtra här? 12. 3, nej, 14. Varför fick jag 12 där? Okej. Det ska vara 14. Förlåt för det. Tredjedelar. Vill ni undvika att skriva med bråktal så multiplicerar vi den här båda med 2. Så här är det riktiga nu. Så är vi 2y är större eller lika med x.
den andra eller i mitten, det behöver ni inte göra något. Men här, om vi multiplicerar båda med 3, så är vi 3y är mindre lika med negativ 2x plus 14. Som sagt, det är okej här, men det är prydligare om man säger så i den här.